Det är bra beboende. Alltså, här är ju ganska, här är ju liksom typ, ja, de försöker ju hålla en god stämning och god, bra ordning. Problemet på Fenix är ju inte spriten. Utan problemet på Fenix är ju drogerna, alltså om man nu säger narkotika. Det är problemet. Och jag har tagit upp det med, jag har ju husmöte och sånt, och då säger ju Fenix att spriten kan de ju kontrollera genom att man blåser bara. Men knarket kan de tydligen inte kontrollera, för det har de inte resurser för. Och varför vet jag inte, men då får man ju skaffa sig resurser på det vis. Men annars är jag bra personal, tycker jag. Jag har inga problem med denna personalen. Sen har jag har ju rätt så bra handläggare. Hon på E-gatan. Vi hade ju liksom ingen duschmatta. Och det sa vi till. Vi ville ha en som gå fram och slå ihjäl sig. Och det har ju hänt olyckor också då, som har duschat. Alltså. De har ju gått i backen och så. Och det är inte meningen. Och då sa, det sa vi till om att vi ville ha duschmatta, och då skaffade de en duschmatta. Men tyvärr så skaffade de en duschmatta som var typ som en frimarka. Det var liksom, ja. Och det var ju bara vi på mötet, och det sa de där att de hade alltså då, alltså de fick alltså bara handla på Ikea, och Ikea hade inte stor. Vi har ju nu, vi har ju haft olika, vi får ju mat. Just nu får vi från ett ställe som inte är, är inte bra. Och det ska vi ju tydligen, ska vi ändra på det. Jag tror det, gärna. Vi har ett kontrakt i mars, men det får vi väl hålla på med. Ja, för mig tycker jag att här är bra att bo, va? Jag har ju eget rum där jag själv bor i. Jag har inte plats till. Vissa bor ju två och två. Och det kan fungera kanske det också, men jag för närvarande har jag eget rum. Jag hoppas att jag får hålla. Jag trivs bäst när jag är själv. I detta huset i träningslägenheter där bor alla möjliga typer av form av folk. Det kan vara allt från missbruksproblem, folk som har diagnoser, folk som är handikappade, folk som har blivit vräkta. Ja, det kan vara massor av olika anledningar. Men det finns alltid personal tillgänglig hela dagarna. Man får deras mobiltelefonnummer, man får till kontoret, man kan alltid nå dem. I mitt fall som har ADHD har jag problem med pappersarbete, blanketter, hur jag ska styra upp allting, och jag kan alltid komma ner till dem här nere och de hjälper. Ja, det är helt individuellt vad man behöver hjälp med. Och de ställer upp till 100% vad det gäller. Så det känns som en trygghet att ha dem här. Och de stör inte oss på det minsta lilla sättet, utan det är vi som får komma till dem, de kommer inte ta oss, utan vi får komma till dem. De har hjälpt mig till att hjälpa mig själv. Absolut. När man gör upp den här handlingsplanen när man flyttar in, så tyckte jag det kändes som att man får själv lägga fram hur man själv vill ha den. Och sen så länge personalen tycker det låter realistiskt, så lyssnar de på en. Och ja, det skrivs ner vad man har för önskemål, och sen följer man det. Jag bor i en träningslägenhet här ute på Norra Ljunggatan. Precis flyttat in i en tvåa. Och den är helt nyrenoverad, så den är jättefin alltså. Det kan jag inte klaga på. Förutom en sak, och det är att det är för kallt. Det är för kallt alltså i den här lägenheten. Jag tycker det är alltså. Men alltså det är bra. För jag får mycket stöd och hjälp av personalen om jag behöver hjälp med något, eller de ska köra med mig någonstans och så.
Så jag har liksom, jag kan inte ha någonting att klaga på, det har jag inte. Nej. En dag, eller en söndag var det väl jag och den yngste som jobbar här, Emma, va. Då lärde jag henne baka kanelbullar, va. Och det var rätt roligt, ja. Att man kan lära personalen någonting. Det är ju bara missbrukare som bor här, va, så ja. Och ja, man kan nästan säga att vi känner bara sen innan, alltså, det är ju så bara. Ja, om man har hållit på då i rätt många år. Men jag tog på det steget att jag försökte att sluta med missbrukare. Jag går på beroendemottagning. Vi har enskilda möten bara. Ja. Ja, så har vi en kontaktperson här. Kan nå det, va? Och ja. Jag flyttade hit en vecka sedan ungefär. Och bott här nu, fick den här lägenheten. En liten tvåa, jag var jättenöjd med. Och den med bär och TV har jag och DVD och ja, jag har mikrovågsugn och eller två år så står jag om. Kylskåp. Ja, så var mikrovågsugn. Så jag trivs här. Sen vi går in och äter här. Sen klockan 12 och klockan 6. Det är mat in i överbyggnaden. Och här är det mycket bättre. I och med att jag har en hel tvåa och kan stänga min dörr. Jag bara, kan gå och jag bara ringa på klockan var gång jag ska in. Och det är inte för att personalen ska ut. Jag har en sån här bricka här till dörren. Jag tycker in här i min lägenhet. Ja. Det blir som springa lite så mycket folk på penis. Detta här blir som ett eget låda. Nu har vi inte haft möten, vi har inte kommit igång. Jag vet inte om vi ska ha det. Men för förra boendet jag bodde i där hade vi sådana här husmöte. Det kommer vi väl ha någonting sånt någon gång med. Och därför kommer vi att lämna på slag. Jag har ju redan föreslagit en del till min förvaltare. Så att han har köpt hem skipper och spabb och rengöringsmedel och sånt. Så det har jag eget. Det är heller ingenting jag måste gå och låna eller be om hela tiden. Och personalen är bra. Ja. Jag ser vad som händer. Jag tror att jag ska gå och titta på det där sånt här gym här borta. Just med Sverige och sådär. Jag tror att jag ska gå dit och titta där. Då får jag se. Detta boendet jag har idag, det är ett vanligt boende. Med då att jag har en vars stöd genom, heter det? Hyresgaranti genom socialtjänsten. Men annars fall är detta boendet mitt boende. Jag har haft de andra som är då bostadssociala med där SOS betalar hyran. Men med de här så är det jag som har kontraktet, men jag har ändå det där extra stödet ifall någonting jag skulle falla eller någonting sånt här. Jag hamnade uppe på Statena och bodde i en bostadssocial lägenhet där med personal i trappen som kom upp och kollade oss och nyktert boende och sånt här. Till att hamna då på Koppargatan som var en bostadssocial lägenhet där de har full kontroll över det hela till detta. Där de bara kommer och liksom kollar i många halvåret eller året och så säger de nej, nu är nykter fortfarande skitbra, så går de igen, va. Det tycker jag ju, för de har ju ändå det där slutgiltiga ansvaret för ifall det skulle falla tillbaka. Men det är bara sånt här skyddsnät som finns där och jag tänker inte på det och så som nästan släppt bort mig också liksom, för att det är den enda kontakten jag har med dem idag. Det finns, jag har två stycken nere på socialkontoret som jag kan kontakta. Som jag har, den ena är faktiskt en gammal klasskamrat till mig.
Så att jag, det känns som att jag har henne och liksom kunna ringa ifall det är någonting. Men jag har inte känt behovet och jag har inte känt nöden att göra det heller. Men jag kan väl önska mig guld och gröna skogar jag med, men jag menar, nej. Det är bara att påminna sig, var kommer du ifrån? Liksom, okej, jag har varit 19 nu snart 7 år. Men jag kan ju fortfarande påminna mig om att liksom hur det är att sova ute, medan nu på hösten här och det regnar utanför och sånt där. Då är det rätt gott att stanna här inne. Och du bara påminner om att ja, jag kunde lika gärna varit där ute. Och det är väl det jag tycker att man ska i så fall framlägga i många lägen. Det jag känner som socialtjänst och många andra myndigheter missar, det är det som är innan. Alltså att ta tag i den personen som inte ännu är nykter och få den in på den nyktra banan. Att visa där finns hjälp, att hugga tag i dem, för det är en dödlig sjukdom. Jag har inte varit den heligaste mannen i världen när jag missbrukade, jag stal och jag hittade på dumhet och man gjorde väl sönder saker för allmänheten och sånt här. Och jag menar, hur mycket har inte det kostat samhället? Och jag menar, tar man upp den kostnaden i jämförelse med kostnaden på att behandla en person så blir behandlingen mycket billigare än att låta människans vara ute i samhället. Det är just att visa att det finns en annan väg. För många, alltså många vet, alltså de vet det i huvudet, men de ser inte det. Så ska jag väl säga. Alltså, de ser inte att någonting sker. De ber om hjälp. Ja, men kom tillbaka. Du kan komma tillbaka om en månad. Håll dig nu nykter. Ja, då ska de sova ute på gräsmattan eller i buskarna och hålla sig nykter samtidigt. Nej. Den funkar inte så. Alltså, det gör inte det. Det finns inte på kartan, eller man kommer till SOS och så säger den, ja men vi ska ordna detta. Men det tar 3 veckor innan du får plats där. Ja. Be någon att inte dricka vatten på 3 veckor. Det kommer inte att ske, va? Det finns inte. Det är där problemet är. Det är för lång tid emellan. När människan ber om hjälp till hjälpen sker. Mycket man tittar på den isländska modellen också, som är väldigt effektiv, där man nästan, ja, nu ska jag inte säga för mycket. Jo, då finns ett nummer du kan ringa och säga att jag har problem med sprit eller med något, och ja, packa din väska så åker du iväg helt enkelt och får behandling direkt. Just det, först, det är ju så, det är ju min lägenhet med vissa tillägg i kontraktet att kontinuerlig uppföljning av kontakt med kontakten med Bostad först handläggaren du är, som du har, och sedan i samarbetet med Helsingborgs hem så gjorde de ju efter ett år en återbesiktning av lägenheten så att den är i gott förvar, om vi säger, för den, när andra året löper ut blir den ju min under mitt namn. Ni är fortfarande mitt namn med de här nu tilläggsgrejerna i kontraktet, men annars så skiljer det ingenting mot ett vanligt boende. Jag betalar hyran, jag har ansvaret för allt personligen liksom. Det är inte så att jag blir ansvarsbefriad på grund av att det är någon slags behandlingslägenhet eller träning på det sättet. Jag inte får förringa det på något vis, men här står jag som personlig ansvarig. Och då är det till mig själv jag får skylla om det är något som går fel. Skulle det vara någonting i med boendet eller att blir några incidenter eller liknande, så har ju jag liksom
känt att de är väldigt aktiva i samarbetet med klienterna. Att man får känna liksom att det räcker att man lyfter på luren så tas det på allvar med en gång. Så jag tycker det har fungerat jättebra. Det är ju jag som påverkar, det är ju faktiskt inte dem, det är ju min lägenhet. Och jag får säga till om den hjälpen jag behöver. Så länge jag sköter vad jag är ålagd att göra, det vill säga sköta en lägenhet och betala hyran. Att man hela tiden får möjlighet att vara med i processen liksom, så man inte känner att processen förs över huvudet på dig. Det är just själva tanken med bostad först tycker jag är betydligt, måste vara betydligt mer tilltalande både för klienter som handläggare och fastighetsägare i slutändan. Som att där finns hela tiden en cirkel liksom, eller en trekant om du vill, att man är involverad. De, alltså Helsingborg, som har inte kontakt med Bostad först, utan de har ju kontakter med mig, precis som du har med din hyresvärd. När du är på de här tillfälliga lösningarna så... Alltså du måste ju se till att du går ut genom rummet, dörren, var du än är liksom, så får du låsa, alltså missar du det ett par sekunder liksom, så kan du bara slå till, så är det som du trodde var ditt borta. Det händer ju inte med mig. Så därför har man levt med de här tillfälliga lösningarna under ett tag, så får man en rätt skev bild liksom hur det fungerar. Men samtidigt så blir ju belöningen desto större när du sitter med ett sånt här alternativ liksom. Det står ditt namn på dörren, det är dina nycklar. Och jag väljer mitt umgänge. Jag blir inte satt i en situation. Uppkommer en situation så sätter jag mig i den. Jag blir inte satt i den. Beroende på vem som är vem som är där för tillfället. Vill jag inte blanda mig med folk från missbrukarkretsar, vad som helst. Det är jag som väljer vem jag introducerar till mitt hem. Och det är den största skillnaden, liksom, att du får möjlighet att ha ditt.